Hallå allihopa och välkomna till den här lilla kanalen. Jag tänkte kommentera lite grann om just censur. Jag finns ju på YouTube, jag finns även på Rumble och på SwedTube. Och det är ju ett nödvändigt ont idag att man inte kan lita på den största kanalen YouTube. De har ju inte gjort sig kända direkt för att vara någon typ av beskyddare av yttrandefriheten, eller de är snarare tvärtom. De hade tidigare en vd som heter Susan Wojcicki. Hon har avgått och så har hon ersatts av bolagets produktchef. Han heter Neil Mohan. Och han har gjort sig känd för att stödja censur av vad de kallar felaktig information, det vill säga sanningar. Och allting jag gör, jag har kvalificerat mig för att få lite intäkter ifrån YouTube. Men så har det inte skett sedan ett halvår tillbaka, för allting som jag lägger upp blir gulflaggat. Det vill säga, de tycker på YouTube att det jag säger och det Öystein och jag säger på lunchklubbarna, det är inte trovärdigt. Och då får man inte då visa reklam, det vill säga inte tjäna en enda krona. Men det är ganska oväsentligt i och för sig, för det rör sig inte om mer än några korvören. Men det är lite tråkigt att de beter sig på det sättet, att när vi tar upp saker och ting som är sanning, vi har säkra källor, så vidare, så blir det censurerat. Och det är väldigt tråkigt eftersom YouTube är väldigt populärt. Va? Det finns ju de som får miljontals visningar när de visar katten som gullar med en labrador eller något annat. Så får man jättemycket visningar. Och vi får mer visningar på YouTube än vad vi får på Rumble och SwebTube. Men å andra sidan, just på SwebTube så är det svensk publik, svenskspråkig publik. Och om vi säger så här att ett typiskt inslag som vi gör vilken dag som helst kanske får 3,5-4 000 visningar på YouTube, så får du upp mot 1 000 visningar på SwebTube. Och därför så fungerar SwebTube betydligt bättre än den här globalistjätten som nu med den nya chefen som har varit censuransvarig tar över rodret och kommer att styra det ännu mer på YouTube till att ni kommer inte att kunna hitta relevant information längre via YouTube. Och det här fortsätter bara, det är naturligtvis Google-ägt. Frihetsnytt som ni bör prenumerera på. Frihetsnytt är en jättebra webbnyhetssida som publicerar sanningar dagarna i ända. Kostar 45 kronor i månaden att vara prenumerant. Ni kan naturligtvis läsa Frihetsnytt utom deras fåtal artiklar då, som ligger bakom premium, det vill säga en betalvägg. Men det är mycket värt att göra, att ha Frihetsnytt så att man kan balansera upp informationsflödet lite grann ifrån makthavarnas media, det vill säga köpta media. Så som Aftonbladet, Expressen, Dagens Nyheter och Svenska Dagbladet. Och Frihetsnytt skriver en del här om just till exempel Rumble. De vann ett rättsligt mål mot delstaten New York nyligen. Och tvingade staten New York att sluta med sina inskränkningar i yttrandefriheten. Så utöver Rumble så finns det ju BitChute, Odyssey och naturligtvis inte att förglömma den svenska plattformen SwebTube. Där lägger det här inslaget också. Förra året till exempel så raderade YouTube 70 000 videoinslag som handlar om sanningen om kriget i Ukraina. Den här då Mohan som nu blev vd på YouTube, han berättar att censur av rysk desinformation är en konstant pågående strävan för våran plattform. Okej, så då har de tagit politisk ställning. Och det innebär att om jag har en annan åsikt, ja då raderas den här videon.
Jag ber om ursäkt för bakgrunden, men jag kände för att ta lite palmer och känna. Det är kallt här i Sverige, så det här känns lite bättre. I alla fall, tack för mig, så hörs vi i rutan igen. Ha det så gott, ha en trevlig lördag. Nu blir det ishockey, Skellefteå-Malmö om ett par timmar. Ha det bra, hej!